Nu har det börjat röra på sig med i Danmark och Norge. Ja. Där säljer ni rejält. Riktigt bra. Mm. Under kort tid också. Platerna. Hur mycket har ni sålt? Det är nästan dubbelplaterna i Danmark. Vi var uppe på 150 000 tror jag. Mm. Vi släppte den i november. Och i Norge sålde vi guld på en och en halv vecka. Och vi har nästan sålt platerna där också. Och den släppte vi förra veckan. Mm. Men i Sverige har ni inte sålt lika mycket? Nej, vi släppte den precis för ett par dagar sedan. Helt så att det, vi har gått väldigt trögt i Sverige. Jag hade en kompis som jag träffade på en krog för ett tag sedan. Och han sa till mig att vad gör du nu för tiden? Jag spelar i Ace of Base. Så här. Aha. Vad är det för något? Ja, den har gjort den här All That She Wants. Jaha, är det ni? Är det du? Liksom? Ja, den har jag hört, men liksom, att du gjorde den hade jag ingen aning. All that she wants is another baby. Ni var här i februari, då var det på gång, Danmark, Finland, men sen har det satt ännu mer fart. Hur har det påverkat er? Mm. Vi har lärt oss att sminka oss. Nej, men vi har lärt oss att sminka oss nästan, va? Nej, man har ju fått ett nytt efternamn, Jenny Ace of Base, liksom. Mm. Mm. Så det blir liksom, när man kommer där någonstans nytt i något sammanhang så har man... har man fått ett nytt namn, då heter man inte Jenny Berglund längre. Mm. Ni lanseras lite... Det blir så. Alla journalisterna, i vilket land du än åker till, så blir du liksom jämförd med ABBA. Två killar, två tjejer, det är rätt naturligt. Ja, det är ju en grupp. Liksom. Att det är som de som jobbar i studion är liksom, de som man ser på scenen. Det är liksom hela kittet då, vi fyra. Va? Så att, vad säger ni då när ni blir jämförda med ABBA? Tycker ni att det är trevligt? Eller? Ja, det är en för stor komplimang liksom. När man var liten och sjöng ihop repet där och kompis stod på med ficklampa liksom. Det är så länge sedan, men vi är liksom verkligen ABBA-generationen då. Mm. Att få bli jämförda med de som var pionjärer liksom, verkligen. Mm. Som jag tycker har grundat så himla mycket då. Liksom. Det är för stort liksom. Mm. Men,